Borgeby är ju en unik samlingsplats för bönder där man verkligen kan titta på hur maskinerna verkligen fungerar och man kan jämföra mot varandra. Så jag tycker den är jätteviktig. Den slår allt annat som finns här. Jag heter Magnus Andersson och jag har en gård utanför Norrköping. Och vi bedriver spannmålsodling på 200 hektar. Jag är här i Borgeby för att kolla massa nyheter som jag hoppas ska komma och om det finns något nytt. Och sen även om det finns något som är intressant att titta på framöver, någon investering. I vår familj har vi köpt allting man kan köpa från Väderstad. Och allt är nästan nytt nu. När jag började som bonde 98 så köpte jag lite andra märken och efter 2 år så hade jag bytt allting till Väderstad. Och sen dess har jag haft det är inte den billigaste produkten men den klart mest prisvärda produkten. Stämningen är som vanligt på topp här i Borgeby. Vädret är med oss, lantbrukarna är på gott humör. Mattias Hovner heter jag. Jag är sälj- och marknadschef. Väderstad representerar hela sin programportfölj, vilket är helt fantastiskt. Nätverkandet inom svensk lantbruk är jätteviktigt. För oss som företag, närheten till lantbruken och våra kunder, alla är här. 20 000 besökare hoppas vi på minst. Och det är våra kunder. Och de vill träffa oss, de vill prata med oss. Och det här är viktigt för oss både att naturligtvis möta våra kunder och lyssna på våra kunder. Ett fantastiskt tillfälle. Robin Jakobsson heter jag och jag jobbar som teknisk säljsupport. Det är ju jätteviktigt för kunderna när de ska göra stora investeringar att de verkligen kan se i våra demokörningar vad våra maskiner klarar av. Så på så sätt är det ju en supertillställning här på Borgeby där vi kan verkligen visa upp kunderna och de kan titta på nära håll hur maskinerna arbetar. Jag tycker det är kul att vara på Borgeby för att vi är så himla härligt gäng här på Väderstad. Jag heter Fredrik Karlsson och på Väderstad sommarjobbar jag på Customer Support. Jag tycker det är jätteviktigt att vi finns mässor som Borgeby för att det stärker hela näringen och för att det blir en naturlig mötesplats för alla oss som jobbar här. Sista minuterna på Borgeby i Skåne, helt fantastiskt. Vilken mässa! Vad mycket härliga bönder vi har haft hos oss. Helt fantastiskt. Vi är så glada. Vi är så nöjda. Och regnskvätten här i början på veckan som fick allt att återvända på något sätt. Det har också gjort god nytta. Jag gläds för de skånska bönderna och alla som fick lite av regnet. Stort tack för alla som kom. Stort tack för alla som visade intresse. Vi är överväldigt nöjda och belåtna.